4, 3, 2, 1. Start! 120, vänster 4 plus 50. Höger 4 plus halvlång förbi lada. Litet krön 40, vänster 2 minus 50. Höger 5 minus, halvlång över krön, öppnar och nyper. Till vänster 5 minus 60. Nu var det. Ja, okay. Öppnar och nyper. Till vänster 5 minus 60. Höger 4 plus över litet krön, nyper över krön. Till vänster 4, 60. Vänster 5 till höger 4. Vänster 5 minus. 150, vänster 5, halv lång, varning till höger 2 minus förbi vägskäl 80. Här är varningen. Vänster 3, träd ytter över krön, nyper över krön, höger 4, sten inner, 120. Höger 2 minus i vägskäl, 200. Höger 4 minus i vänster 5 över krön 30. Höger 4. Till vänster 5 minus lång till höger 4 plus smalt omgående vänster 3 plus 60. Vänster 6 till sen höger 4 minus öppnar till höger 3 plus 80. Höger 4 plus 30, vänster 4 40, vänster 2 nyper. Höger 4 minus 50, dubbel varning, vänster 2 plus öppnar halv lång till litet krön. Höger 3 plus vatten ytter, 250. Kom igen. Ja, jag är borta. Kör på. Kort vänster 3 minus. Här är det avstånd och sen... Ja, okej, okay, var det 250? Ja. Då är det kort vänster 3 minus till bro över krön, 100. Vänster 3 plus halvlång över krön till vänster 2 plus varning stenytter, 60. Höger... Här kommer S2 plus. Ja, höger 4, 40. Höger 2 minus 50. Höger 2 minus igen, varning, sten inner. Till höger 5, 80. Litet krön 30, höger 4 plus 150. Litet krön förbi lada 150. Varning, vänster 3 plus över krön förbi väg själv trångt. Varning 120, litet krön. Höger 4 plus smalt över bro. 150. Vänster 6 över krön. Kink 350. Kan jag kolla din kontakt om den är ur? Ja, okej. Okay. Vänster 6 över litet krön. 100. Men det är bra. Ja. Vänster 3 plus sten inner. 200. Krön 250. Tvärhårnål vänster i väg själv. Mellan hinder öppnar dåligt. Till höger 4 minus 60. Höger 3 plus 60. Vänster 4 plus nyper 100. Kort höger 2 plus. Till höger 2, 50. Höger 4, vänster 3 minus, sten inner, 120. Krön till varning, sprätt 200. Varning, sprätt 120. Vänster 1 i vägskäl, sten inner. Till krön. Och krön igen. Förbi älgton, varning, trångt, 60. Höger.
ligger 2 minus över krön 40. Vänster 2 minus nyper till höger 2 smalt 180. Lyft förbi älgton 60, krön 150. Krön förbi älgton, varning 80, tvärd hål 0 höger i vägskäl över gupp 60. Vänster 4 minus, sten inner 80. Vänster 5 minus till varning, höger 4 minus över krön, sten inner. Till vänster 4, sten inner 50. Höger 2 plus, sten inner 150. Lyft 150, litet krön 150. Krön 30, höger 2 plus, varning sten inner, kommer där borta. Höger 5 minus över lyft förbi älgton 80. Höger 5 minus genom bom 100. Höger 4 varning mellan stenar 100. Vänster 2 minus varning sten inner 120. Det var mickkontakten också. Ja. Vänster 4 150. Tvär hål 0 höger i vägskäl, sten inner 80. Krön 150. Litet krön 100. Lyft vid skylt 200. Över 2 krön. Litet krön 120. Varning lyft 150. Varning höger 5 i tvär här. Ordhåll vänster i vägskäl. Genom bom. 50. Vänster 5, 100. Höger 5 minus över krön 60. Höger 5, 50 över krön. Vänster 4 minus 250. Höger 6, 100. Höger 5, nyper 4, varning trångt 120. Vänster 5, 200. Vänster 4 plus över krön, varning 50. Höger 1 i vägskäl, varning smalt 100. Litet krön 60. Vänster 3 minus, varning sten inner 40. Höger 4 minus, halvlång 100. Vänster 5 minus till höger 5, 60. Vänster 4, halvlång. Till höger 4 plus, halvlång 80. Krön, trång, höger 4 plus, halvlång, varning. Till vänster 4 minus genom bom. Här är någon kort. Ja, här är höger 4 och sen kommer vänster 4 minus genom bom. Ner, höger 1 i vägskäl. Vad fan? Ja. Här kommer höger rätt iväg själv. 60. Fan, vad konstigt. Bilen bara dog. Vet inte vad som hände. Oh. Ska jag gå ut? Ja. Vi måste ha varna på något vis. Thank you.